Hammarby nu. Bra utspelat av Peyman Alkojon till Rinonoshi. Rinonoshi. Oh, Viktor Jansson med en fin benparad. Noshi tappar bollen. Tahiri skott i mål. 0-1 på topp i matchen. Framförallt med sin höga press. Här kommer Stallholmen igen. Achmetovic. Oh, fin räddning av Viktor Jansson. Där kommer kvitteringen. Efter att man står. Ayla Beja. Oh, fint. Christer Andersson på kanten. Skott och Poyatami gör en bra räddning i Stallholmens mål. Ferry bryter den. Kontringsläge. Gabi Garcioglu. Noshi. Oh! Bra slide av Viktor Jansson i skott. Oh, fint av Harry Arbejan till Asemi. Oh, bra glidräddning av Enis Akhmetovic. Startar en variant av Stallholmen där. Stojic hittar Marra som släpper tillbaka den till Rinonoshi som sätter in den i Viktor Janssons vänstra hörn. Bra gjort! Oh, kommer Harry Arbejan och placerar in bollen i Poyatami. Kontringsläge. Enis Akhmetovic. Oh, Viktor Jansson släpar med högerhanden och får upp den och lyckas få ut den. Oh, nu räknar man in fel. Kommer Flamou Tahiri. Oh, så när. Tätt utanför. Tätt i Finland faktiskt. Kommit hem till Sverige. Nu. Oh, 3-2 läge, skott till vind. Mats Falk gör 3-2. 3-2 läge. Tahiri söker långboll till Bonde. Oh, Poyatami räddar den. Passning av Marra, men den gick hem till slut. Bra boll. Noshi. Oh, Viktor Jansson släpar bra med bortre benbollen. 3-3 läge nu. Och där kommer en kvittering för